Sergio Lynch hade kommit ut där. Nej, och det är inte Sura via Svalk. Jo, hjälpt det. Mhm. Mhm. Lika gott, ja. Och bara se med den ser mig kan henne se man. Kan lika Lynchen henne. Rasmus Olsen, nummer 14, Salman Beck, nummer 19, John Willy Wilke, nummer 4, Valerian Lobahivi, 20, Ovuso Emanuel Adolfo, 8, Hans Frujor Müller, 6, Alexander Holm Kilgård, 11, Peter Augustinsen, 12, Fruje Holm, 16, Jakob Johansen og nummer 6, Jimmy Abdul. För AB mannar nummer 32 Jesper Sørensen, Nucho Lukas Ørsted, 3 Rowe Olsen, 4 Jo Steingrusson, 5 Tauche Nes Rasmussen, 24 Peiner Ellefsen, nummer 20 Sjurur Henriksen, 15 Daniel Danielsen, nummer 17 Lisje Barda Rekve Skala, nummer 21 Gunnar Reinsland og nummer 6 Marley Blair. Frutjadagen 4. oktober andais Christian Marsten skala 31 år gammal. Christian Marsten var ein eldsal i öllum utryksa virksomnum og Arjun og har haft snøkk å sia for okkon og i Abe. Reises saman vi okkon og minnest ein minutt at minnast Christian Marsten. Ja. Så färg går igång. Som sagt, det är FSORA hemma så inne, eller FSORA på Facebook, det så tjän. Det står ni där. Som är en omätlig viktig lista för och FSORA.
Trist i det så är det bättre helt ner och det blir fantastiskt. Det sitter nog folk har märkt till hitchan jag så jag ska räna och se fra. Jag har inte möjlighet att sätta mål på men kommer vi med sin mitten kvart. Kanske är domar där runt går på så ja. Tills det. Så detta blir öliga spännande. Öliga spännande. Och det är men inte. Ja. Den lägger härst ut. Och manglar Daniel det är kanske en jag vet inte vad en svettig Charlin men med att man står man säga. Så det ska nog vara bra inte. Det är ju inte det är väldigt viktigt. Och bollen för det. Det men inte. Ja. Så är det flera man så det som lite av banko på den karantän i så det är inte så när man spelar. Vad ni ska löpa för något av ska det ligga att inte 5 eller 6 har möjlighet för en karantän i sista kampen och stappa gott kort där så det är så chillt. Men nu får också ja. Inte nervös där börjar vi. Ute. Så bollen var ute. Lucien det är ja det är rätt läge att spela fotboll det alltid. Det är lite låt ut efter in i vecka in i delen så nej så tror jag. Han ligger faktiskt skriva ett utland fast. Så det borde vara okej fotbollsingenjör. Det finns så att det ska avska dist på några mat att det alltid inte. Det kan man så shit på. Det är inte lätt alla kan allt men det är inte nervös allt. Lycka få att ringa snärvarna ja. Ja. Här smäller sig bort det där.
Gott jobba. Kom så, de känner vi någon. Yes. Akkurat förstått det. Da. Ja. Gott han står där målman. Ja. Pressa att lägga bollen ut. Alltid hans fröjer inne i det för Daniel alltid. Fokus trust i det så Ergur så säkert bättre delt ner kommande år. Men jag undrar kan Skies göra det men ja. Så ett klenotio här där utanför som inte vill bruka så igen i det för gilta år i VP i 2000 och jag blev fyra mästare. Ta vet jag att pappa Magnus Maciel gjorde en sirene och bara smörde till hava vin igen och det men igen nu ni han gonta del vi och hon är här där så det är spännande om man får bruk för henne här är det det är ju inte ult och i henne så jag något blev förra mästare så hör vi kanske det att Rune går på eller två man så halt som hutte jag tycker stoppa kampen då. Ja, helt ärligt. Come on. Det var han lei pent gruppchen ju. Han var inte med. Han ju bolter. Det ser jag. Jag hade ju minns sig så innan jag ser in på grund av det. Det var verkligen lamenterat sig så. Så hope that are proper we earn men där sitter. Han ska höra att maskinen med asmörliga ex så att det larmar grovfot. Håbolter. Ja, det är gott. Akkurat förstått där. Kan du? Akkurat korst. Ja. Precis så det. Så när skulle korten fett allt in så vunt.
Annars står det 0-0 så. Det var god kort til AB. Det var Beiner Ellefsen, nummer 24. Beiner Ellefsen, godt kort. Ja, vi stänner sig mer det. Han är bortstatter. Island i lötne. Sitter ryckrar i alltid så han sent jag till Anne så. Och man klarar det. Det man klarar inte att törra fakta. Hur spelar, hur inte spelar och men det är nästan det är nästan lätt där det. Jurna. Ja. Här är helt fitt av Valtje som kommer nu i vilket det är. Jag vet inte fotboll till. Sant att det är. Och ni också är markat nästan igår ja. Det är stått låt. Och bollen för det är väck på den. Alla uso. Jag vill lyssna med så in där så ganska fick vet honom. Det är så kallt det är gott nog men. Sen hon touch det. Fantastiskt. Passar han på stämmerna, jag ska dansa för det goda syns jag så. Det är Europa för något mer så. Ja nu. Det är en pura flyger här. En tunnel. Öjliga rotot. Helt förfärliga rotot till vad är. Ja, en feil avlevering.
Køyra, kata. Så kjøtta, yes. Det fint. Alexander. Kast. Nej, det var ikke godt. Ja. Sitter sin ytla elveringan her. Frøye haltar sin tøy, jeg vet ikke om han finner brest i han. Men det takler det goda korset. Ja. Ser ikke godt ut. Hoppa ned. Renner han da vekk. Och säger den ska löpa väck. Efter en. Att den rör här. Kata in i fältet. Ute. Gast. Ja, faktiskt så. Det är ju öjligt. Det var som beståndskön. Fröje. Kosen vi in i Jakata. Så såg det här syns av motorvind jag spelar vi nu. Det syns inte några som Jenna sälja mot så blir Jenna för tre att aldrig. Så nämmer jag spela motorvind den där väntan. När man spelar fotboll, det är då så roligt att spela fotboll. När jag gör det så gott. Lott. Har lagt väck. Ja. Frispark. Gott. Strömningen där har gått samstag i Bröster som har levererat con kamera och internet så jag ska bygga vi har tack för det. Det är gott att gå om folk.
Salmontor, god bolter. God bolter för det. Gott. Och botter. Här. Inne fältet vi innan, Kata. Ja. Nu kör vi här. Gott. Ja. Oh! Gå runt. Peter. Appjar ligger av Utland. Appjar ligger av Utland her, ja. Nå. Hadde en helse sin som knä i alltid, så. Ja. Ikke godt. Her helt fitt av solen å komme så over. Norr, ikke? Det ser ikke så helt på ut. Det är ju så galt vunnit det så här man säkert ser det plats så bättre än kommande år men det är det lite att kampen för tur. Alltid hoppa och drömma, det är inget problem. Det blir gott att släppa från att också till nästa läger där. Så han möter en så jämna bana. Alltid kjelt att man ska vinna. Här skulle ju inte vinna men det är väl gott. Jag ska göra så läst. Nå, han kommer fötter Abjaran. Står han i framlys 0-0 så de kan kanske inte vara gott i det men så ska det också andra hjälpa till TP eller till att spela mot TP och Bjärna först där. Så. Ja, det kan ju. Jag syns ju att lavera sin tur. Och säkrar att så tror jag köra där. Jimmy har ju karantän i sista kamp så han är vid att det är för när. Det är en styrka för värjorna ju till förra. Så. Gå botter. Öjliga gå botter. Och att han för det. Oj Jesus, inte alltså. Salmon du är en ordentlig allöpare här så på jag en 2 sekunder så var han pura blank. Han är inte vänner över här framme så det ser man väl. Har gått en läck. Bära några får centimeter att han för det. Salmon. Det är det.
Så kvar hinner vi skjuta alla ber. Farliga bollar. Nej, här är Jimmy. Ja, Rasmus säger han så är Jimmy funnit här så. Han ränner där inte mjörner vi. Ja, hade så en av Vansson och jag på det han är inte så öle skjuter men han är starkare. Tar vi så här resten. Ja. Arliga bollar. Han kör vi till bättre. Jag bara färre här ja, kata. Salmonder. Och bollar. Att hon är. Och Santre färre ner. Ja. Krabbar. Rätta. Det är ordentligt gott att löpa ner. Bollen här. Det fick han upp här. Och vad utanför här. Jag har missat där i uppspelen här till F till. Ja. Så är det färdigt. Så är färdigt inne med det. Ja då. Spelar. Rune går på. Hatta väl alltså är frispark. Och fältet. Jag lovar inte Vimlasha. Det är nog riktigt. Det är rakt ner vi. Kan du? Oha. Ape skal nog vinna kampen det är särskilt av någon chans om att flytta upp så det är halta där en på att måste där möta för framåt och satsa sin tur så tar det ju några chanser kanske vi får där så att alla på vet.
Ja, vi. Gott, kämpe här. Så ja. Det är väl inte. Ja. Vad också? Minns jag gå. Knock. Jasna för. Rasmus. Här. Det blev då smart. Nej. Ja, gott. Som vi säger Anne så har vi går egentligen något vi från Tvedsen här i det. Det är så ganska gång fotbollsspelare det vet inte riktigt något det vet inte men Serena som blev brukt i Guntadal i Tvedsen hon är vi norr det så spännande vet om över till sin bruk. Spark. Står han ner alltså 1 och skilta 0-0. Det är 0-0 Jag vet inte hur talvan chatta med skickar river som han kunde haft akkurat det. Pajla sig efter men jag ska det skottan chatta det när hemma det vet inte men kan du? Jonna. No. Står nästan 0-0. Starta i precis klockan halvkan så har det spelat i 34 minuter. minuter. Med och för så in här. Han ska ta past. Färra. Yes. Och Farlut. Vad står in i fältet Kata. Nej, runt nu. Jag vill sluta ropa, men jag har en mikrofon på inte ut nu. Det vill inte inneverande vi sitter ropa, så det är mycket. Det blir alltså frispark. Men ja. Ja, det är affären. Jag har headset då så jag får slått mikrofonen alltså så man ropar sen så man det inte får vara förskräckta där man. Det ser man nog också på touchpunkt här och vi. Känner mig som rätt.
Där. Ja. Botter. Jag kan inte systa som manglar. Nu manglar han med min här. Han är stoppar eller missar bollen och spelar något. Det är lus farligt alltså. Ja, nu. Nej. Det straff här så alltid så hej. Ja. Så kontar vi där uppe. Det var alltså inte att det var straff. Det var den starkare med som vann. Högst var högst. Hallå. Arlie Bolter. Leiser Bolter och det är en stejtsedan till att träffa han akkurat som och det är en stejtsedan till lite. Ja. Jimmy fick han här som tager allar mest ilt. Ja. Han är då äsne. Slå fotboll där John. Det ska man inte tåla. Palle, alltså Palle. Hedur. Och så. Och i fältet vi nu kom. In i fältet. Yes. Och så ut för det. Som där lite ett land. Oj! Ja, han fick en ordentlig brest där. Jimmy. Ja, jag följer vi. Ta kom brinkarna, jag den får lycka upp i halsen allt. Jag väntar. Ja. Ja, gott vunnit. Gott vunnit här. Apparatur. Gott. Akkurat ett träck för långt. Rune går på. Jag vet inte Karjun gick rätt ras. Det ser jag som är. Inte en helvete skit seriös. Ja. Ja. Kan vara den. Ja, det var gott. Det var viktigt. Det var väldigt viktigt.
Tell sig Robert inte kurs, ja. Right here, no, jag har alltid att det första så. Nej, det är inte. Första gör inte så rätt i slag från. Slag från. Go Bolter. Så. Ja, och det är Milic. Ja. Pröva. Ja. Karra där. Nu kan vi. Spotta man missar spel när alltså. Det var färdigt kul för. Mer precis kom nu. Ordentligt torr och lägga det press som ska till för att få att mål det så manglar det sista. Kara. Da. Ja, sådan. Offside. Tror jag måste lagt det rätt för alla läge. Uppe. Ja.
det sindra av Lut Anse undan det och kan koppla färdigt. Men så. Nej. Så får de gå. Lagt upp om. Ja, till vi över halvlek nu och står han i stadväg 0-0. Så att här är inte gjort det. Snackar Ivar ska se. Det tror det kvitt och så där ö med det alltså. Som levererar. Och Demine. Ja, det är inte så gott. Det är inte så gott att finna mål mot sin mot. Ända med distan. Gör det. Ja, alltså vad tror du? Masparsk. Kan du? Sant. Tackar jag foten av Santra Radio. Men jag brest ja. Ja. Han tar den väck. Yes, sådan. Så Hallager. 0-0 i halvleisland. Så går vi etter siden av det.
Hallå. Ja. Så det män kommer av utlandet. Och för helt 13 like. I 25 minuter att få en seger. Eller man nog börjar nästa läge där. Och när ser det är att vi är nog framme för Sante och till järnlägret var det så som står han i bänk nu så är det ju bättre att men det är det 5 minuter att spela och här kan allt hända så så det vi går han är fantastisk så kommer man färdig och nytta till kommande läge av också är men det är alltid så vad det blir så har det gått. Och här var ontavent och vi tar smera ontavent det här och nu och hoppa där då jag brukar det. Kanske få en skål på mål och så några så. Ontavent någon. Tja på det så gott att bruka det vi. Det är Salmondor. Oh yes, så nu när den med Salmondor och Palle samman här. Kan ju. Kan vara det här. Kan vara det här. Ja.
Så Oxley vinna och AP skal vinna. Alltså AP skal vinna hvis det har någon chans att säkra sig plats i bättre kommande år. Och Konja på till nästa vecka. Men det är alltid så intressant. Vad gör det? Peter. Pressa center här i starten då. Det manglar akkurat det sista. Kom det kom! Side. Shot DJ. Domaron. Vad helvete gör hon går på här? Oh ja. Ja. Alltså Rune ja gott nej. Styrt här. Kvart ska land. Tunna tåslag vet. Helvete han bort. Nå, gå till. Ja. Jag kan nu bedöma den plus han är mittpunkt i kampen annars. Oj, så ja. Gott. Gott hon här. Salmon Turkos. Nu har jag sista. Jag tar resten för spark, men gott. Färra. Och Walter. Palle. Peter. Det var inte Peter, jo. Nej, det var inte. Det var just akkurat bara. Så snabbet. Frie. Ja, standard är klart att det är mig och hålla i ett stativ i det. Är det nämnt så det center. Inte gör själv också. Jag i han. Ja. Lantje bolt där. Tar lite till chocken. Ja, Jesus, i himlen och sitter inte. Oh my god. Tar upp att Trutchemans guldkort och så gör han ett guldkort. Fint. Dejligt. Ja. Guldkort till SSU Roy. Det var nummer 8, Hans Fröjer Muller. Vad Hans Fröjer alltid känner jag att han en av dem som är kort alltid så.
Frispark. Okej, Fartail. Så ska han träcka efter där, det gjorde han inte. Aj. Sådan. Nu ska fram att det kom. Inkast. För högt bein. Efter. Det manglar det sista precisionen för att få att det blir ordentligt för rött. Ja. Då Peter, att ta vinner han. Ja. Och så. Och det är vinnes. Vilket han till alls. Och nu. Stämmer med och för Korea för höre. Gott. Gott. Utskiftinger. Sätter till. Korskifter. Toucher AP. Insim nummer 16. Få besked till att det går förut. 16 förut. In och utsim nummer 4 allt ja. Ja. AP kör utskiftning. Ut till färd nummer 4, Jon Steinkensson. Och in kommer Steinkensson ut. Skalon Pedersen. Vart han Skalon Pedersen för in. Ja, sen så där, jag vet inte. Och för att jag inte där. Hur är problemet med det? Uppsättet till att det få det att fungera. Det manglar sin tur.
Oha. Sådan. Så en precis avlevering. Nej. Sådan var det. Petter. Ja, mistar bollen her. Ja. Gott. Rasmus. Samtidigt färden så in här. Spel ja. Satan. Och bollen in i fältet kom. In i fältet ja. Jesus, han manglar det där. Så staden akta lite alla samlade tøyna för Kerstas. Det är irriterande. Farlig bolter. Evelyn Ansteinsjedan. Ja. Han kom till akkurat att samma vid mål. Ut ur onkon. Ja. Bolter. Ja. Passer fri. Perfekt jag rot totalt. Tacklingar och precis avleveringar och Askarner av Vittlonen så ut att det var en hand. Och jag ser så navn i himlen och inte. Jag tror inte svarta saler det här. Jag tror inte svarta saler. Det är pula säkert visst. Shit och grot. Han slår ju ut här och in till tajt. Här hjälm. Nummer 8, Teit Hjelm. Inkast här. Stående startväck 0-0. Startväck 0-0. Så
Spalt var ut. Så Reier. Fria. Toucher in. Petter. Det blir ju smär in. Det kan jag säga att här är lycka elentir i sin elvering som åker så. Det går allt upp. Och framåt. Nej. Så bollen var inte ute. Man sa det här från bollen inte var ut. Helt otroligt. Ja. Kan fortsätta. Gott kom efter. En bolter. Ah! Och herra goda manglar lite att göra så var han pura etande blank. Nu tar farlig här. Ja, gott. Det var en god bolter. Salmon det han klarar han akkurat. Ja. Jag ser den känns dumt nu så ja. Klockar rätt frispark. Så får han gå botten i fältet. Bolter. Nej, jag spottar inte för. Kata, det är pressa mannen. Ja, sådan. Kan stå in kampen av det, ikke? Ja, det er så teit.
In i feltet, kom. Attan för mannen. Det är helt öjligt som där är det. Det är lite illa boltan där det alltså. Björn Nilsson den naskar nu där har vi det. Som går bort i rum här. Det är en helt otrolig snitt i kampen alltså, det må jag säga. Stort lagt statistik över hur några avleveringar har varit precis här där. Det är inte nog kvar. Så kurkan parten faktiskt. Så bollen ut. Okej. TP framför Sjönnå så där så det ska han se till det utanför hvis man ska säkra sig och flytta in det. Så han går till det. Så vi har frispark av Sorøy. Nej, ta man alltså. Ja. Hatta det. Pressa där så kommer där Gerard. Helt otroligt att Rune har lite gehör alltså. Det är syndarligt. Han är inte donlagare. Så spelar jag inte en rena donna. Kata, blir vi pressa. Kom, pressa där upp. Pressa upp. Sådan. En foter här och en skyld avlevering här. Atlan samlar vägen i djungeln alltså. Alltså för så innanför det är bättre.
Ja, fick han. Sen fick han här så inne. Kom så. Som heter Straviget. My God, det är Straviget. Det är en helt otrolig sned i fotbollskamp, så må jag säga. Han skyltar i band att dömt han gör det här alltså. Men jag renner han rich. Helt ofärdligt alltså. Inte en gång i första tid klarar han att hålla slöjda alltså. Det är otroligt alltså. Det är helt ofärdligt. Ja. Det är pura garvilt. Pura garvilt. Ja. Gott klara, domaren. Olu Sale gott klara. Du dömde frispark här så var det problem inte känt där i band. Det är helt otroligt alltså. Helt otroligt. Bomba i hytten samman här band. Hur kan man stöma frispark här? Ha? Han så banna. Det är ett hopplöst, ett fullständigt hopplöst tillfälle igen domare alltså. Fullständigt hopplöst. What do you think? Så AP uppenbart. Han uppenbart finns sig mest ilt av timebån. Så som han helt till handen han ligger, jag vet inte också som inte som ska göra. Ja, det här kunde alltid hela över onkeln Jesus som har dömt jag frispark, där frispark var här i fälten. Så händer att stäng för. Ja. Det har en konsekvens att man inte dömer ordentligt. Det är värre. Inte bara utrottat det, men eisne. Vi har en sån för. Som brott jag eller kvart tanken här lite annat. Han är ölilt. Nå, så gång där. Ja, tight. Och Titan. Jag var in där. Det är ja.
Tajt och finns också till Lere. Ja, Peter som nu sitter. Det här är längst då. Och in i kommer Sören Samuelsson. Ja, vi skiftar ut. Så då. Det manglar. Ger och ett extraordinärt tick så att en exakt elvin Gerras. Så missar bollen och så får in i vägen. Salmon gott von jätter. Nej, det är bara ja, här så fri. Ja, så kom. Ja. Ja, så kom ut av sajten här så vi känner inte känna bollen så bör han offside. Nej, Anton Rasmus. Boll fram. Det ser ut att finnas en ski allt. Den går halt där. Det finns en fiber eller ett eller annat. Vi lär det. Framför det där med allt. Så snart ut. Samma sig ut att. Shooting. Ja. Titan kommer helt an igen. Jag finns en annan fiber. Jonas Stafton kommer in. Stafton.
Nästan här för hon här. Att det den största klottan gör sig utnyttjar Tojas. Att det utnyttjas det Tojas en såna domare alltså. Det är helt otroligt att han ska bli vi. Han är dömt så några år nu att han inte finner det. Jag fick att gott kanske ganga för sent utan finner vi från glädje. Ja. Så vi måste säga det. Det är en ta för hur är vi enaste föras. Kan det gola kosta nu?
Och bollar. Så lurer här. Ska det rätt? Ska det rätt? Förra motor. Okej. Ja, okej. Då står Lisa. Okej. Det kan starta med förra motor så att det blir viktigt att få han gott mittelman och och bollar. Innan det kommer Ramon Jacobs kom innan det kom innan det kvar. Farlig bollar för hinner kontra. För hinner kontra. Ja, god tal och att han för igen. Så att det blir så. Skiftar mig för att det kan men det är så spännande nu att det är helt pura galet alltså. Han lägger 6 minuter att rätt säga det. Så 6 minuter efter att spela och så han är 0-0. Då var det lagt 6 minuter att spela. Side. Så första för in kom. Jörna. Kom. Bra gjort för utöne kan nu. Jim. Vad för gott kort här nu? Kort Ape, det var nummer 5, och med straffmål.
Ja. Ja. Jonna. Yes. Så kom. Jesus i himlen och inte. Nej. Det blir nog inte mer än läst i det. Det ser sån här ut. Så kommer jag boja till nästa vikskifte. Jag vet inte vad sker här. Och hemmabana. Det rätt kort. Sparska att han har bollen i färden. Ett guldkort. Hur kan man göra guldkort för det? Detta blir nog sista chanser. Där räknar vi i det. Och skriver här ST nok så jag vet inte Janne. Hur så var det igår? Är ST nok? Det ser Anna gott nog säger det. Det ser ST nok så täver tog in i färden ja. Tog in i färden. Så efter så då här i skrivande löte, vi ska inte helt gäll i hänt nu. Flott upp i bäddarna. Så heter här ser bara helt fint ut. Efter så är det bäddarna. Vi ser inte APF fram och skorra nu. Känner bollen där. Tog in i färden domaren. Rune Garpo kom till och får något stått där. Flöjta disten här kom. Nej. Det är bara Rune Garpo som vet nu vad rätt att spela. Oj, Jesus, itch. Efter så bottna. Sådan! Efter så då är det bättre ner i Hässelötte. Juhu! Och Gustav bra boja till nästa lärare. Till lucka alla vapengar. Och att det ser ut som halvdags i Sorøy. Fantastiskt. Stor löta. Sirenan hon. Det är väl inte glömt det. Att vet det så.
Så det är bara helt ståttlott. Det är bara helt ståttlott, ja. Uppflyttning i Breddeltna. Den är verkligen bant nu. Lucky Dranger. Fantastiskt. Helt fantastiskt. Jag har fått så så bra i klockan till det. Det var samstående senast för år. En anti-strettor, han fortsätter att till Gundadal mot Hape. Tack för i år. Sådan. Dranger. Kommer där er. Ja. Och så just att det är någon kommande lägare som bättre där li och tycker man för avsluta vi man ner här och ni vita hopp ju till förron och inte när det var snacka så bäddalt ni vill lägga tack för jesförnar och liksom vi har så just dansfri fullt